Välkommen till en ny vecka. En ny vecka med tokstollarna Robban och Jeanette. Vet ni, idag kommer vi göra lite olika saker. Jag ska uppgradera. Ja, vi ska uppgradera någonting. Vi säger inte vad, för vi ska åka dit till ett ställe som ni har varit förut, tror jag på. Med oss. Så vi ska dit igen och ni får se vart vi åker. Det blir lite spännande. En nyhet och jag har valt en uppgradering, Jeanette. Har jag fått ta ett eget beslut i detta här nu? Ja, det verkar som att du ska ha någon extra liksom. Ja. Ja. Men vi ska ju vara borta i nästan 4 månader. Ja. Eller runt. Då måste vi ju göra uppgradering. Mm. Jag är som ett barn idag, känner jag. Ja, det blir spännande. Så häng på och berätta. Så kör vi nu ut på lite äventyr med Plåtis och Black Explorer och Oz Clamping Explorer. Välkomna! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Tjenare! Här sitter vi i plåtisen utanför vårt förråd. Och i det här avsnittet kommer vi göra uppgradering 3.0. 3 olika lite större grejer tycker vi. Så vi ska ju nu dra till ett ställe som ligger i Slutarp. Kanske några av er där ute vet vart det är, vart vi ska. Men ni ska få se. Och sen så kommer det såklart komma några överraskningar till. Och de visar vi längre in i filmen. Det är så skönt att Jeanette tar över de här uppgraderingarna och allting som jag har fått tjata om i flera år. Nu är hon så himla, vi har gjort det här. Ja, det kunde vi ha gjort för länge sedan. Ja, men nu är det gjort. Nu har jag gjort det. Och det känns bra. Från bara ha allting basic, gjort en liten uppgradering. Och sen nu ytterligare en uppgradering. Så det är 3.0. Och ytterligare. Ja, det är väl så. Ja. Det kommer väl nästa gång. Men nu kör vi 3.0. Så du låter mig nu köra plåtisen och ta dig som min PP. Ja. Ja, det ska bli härligt. Ja. Häng med på resan. Jag blir så himla trött, va? Vi har kört vägen upp mot Falköping 100-tals gånger, höll jag på att säga. Tänkte jag, så visade vår kära GPS en liten ny väg. Ja, men det kan vara roligt att köra en ny väg. Nej, det blir bara en senväg. För hade vi fortsatt att köra den vanliga vägen så hade det gått mycket fortare och mycket enklare. Så jag vet inte om den här är inställd på den kortaste vägen eller inte är det den snabbaste. Ja. En ny väg vi aldrig har kört på, det är spännande. Välkommen. Nyheter. Ja. Robban har ju liksom lagt på sig lite, eller? Jaha! Han gnäller över madrasserna och då visste vi att vi måste prova igen. Ja, jag tänkte det var ju inte länge sedan ni var. Nej. Men just den där nyheten när du, alltså memory foam som klarar temperaturskillnaderna. Absolut, jag har letat och nu har jag hittat det. Ja. Så den blir inte hård när det är kallt och den förändras inte. Nej. Nej. Den är inte temperaturkänslig. Nej, utan precis. som vi säger, det är ett memory foam utan minne. Absolut. Ja, det är väldigt kort minne. Ja, väldigt kort minne. Mikrominne kan man säga. Mikrominne. För gropen kommer upp med en gång så det blir ingen sån här grop i den. Nej. Det här ska du få visa gärna, för jag är skeptisk. Ja. Så du ska få visa. Ja. Ja, och då går vi in i det allra heligaste. Det är här magin händer. Det är här magin händer. Härligt. Här har jag bara mallar. Jag har mallar till 3500 fordon. Men hur håller du koll? Jag ser ju bara ett nummer, Janne. Ja, men jag har ju
ett register så att jag kan ju plocka fram vilken, exempelvis en Hobby 560, KMFE, årsmodell och så vidare. Så är det bara nummer. Så det är nummer 317 till Nej, exempel? just den är 68 då. Ja. Så jag har rätt så koll på det här med numren och det, även om jag inte tittar i mobilen. För det är ändå du som gör mallarna. Det sätter sig. Och det finns inte att hitta på Google eller något. Nej. Jag har gjort alla mallar själv. Jag har varit runt överallt och ritat upp dem. Men vad har du det nya skummet? Vad är det nya skummet? Det är väldigt vad du är ivrig. Den har jag längre bort. Ja, Här är det nya skummet som du frågar efter hela tiden. här är det. Här är det. Här har jag lagt en sån. Jädrar vad gött. Ja. Och den som sagt ger ett underbart stöd. Den är inte så mjuk som soften, men den ger ett väldigt gott stöd. Och som du ser, gropen kommer upp med en gång. Så detta är väldigt, väldigt fint memoryskum det här. Men man känner ju att det blir en styvhet, mer styvhet än en vanlig bäddmadrass. Det blir det. Den är stödjande, mer stödjande så att säga. Ja, det känns bra tycker jag. Färdigt kviltat tyg med fiber i, det är ju det som är i bäddmadrasserna. Det ligger ju fibervadd i tyget också. Och om vi tar bara visar då, nu har jag en madrass där att göra som ska vara, detta är en sax faktiskt. Väldigt, väldigt, man ska inte klippa naglarna med denna, det kan jag säga. Det är, som sagt var, den här saxen är inte för manikyr. Så mäter jag ju bara upp vilken storlek. Jag tittar på en där han ska vara 1,90 och då tar vi alltid 2 cm till så vi har lite sömsmål. Så snabbt går det. Var jag för snabb? Och här är baksidan ser. Och då blir det en sida. Och så gör jag, nu ska jag ha mall. Nu ska vi ha mall och det är Adria. Jag tittar på där 663 HT. Tar vi 663 HT. Du ser att jag har en hel del att titta igenom innan man kommer. UK 663 PT. Finns hur mycket som helst. HT 20 grader. Ja. Enkelt. Enkelt. Nu ska jag gå och hämta en 20-gradare. Här har jag en radie på 20. Ritar jag ut. En där. Detta är en queen bed. Så. Sågar jag bara ut det. Den lyfter sig själv. Sen hör du pös den lite. Så den blåser bort skräpet samtidigt. Och klipper tråden. Fantastiskt. Och den klippte. Jobba. Ksenia, jag kommer från Ukraina. Jag jobbar här 3,5 år. Ja. Det är min drömjobb. Ja, vad roligt. Ja. Jag ser 20 år. Wow. Och här har du ett helt plats. Ja. Du kan bara bestämma själv och det är bara mata på och sy hur mycket du vill. Mm. Ja. Ja, Ja. jag
jag ser alla maskiner. Jaha, du använder... Olika maskiner. Jag kan se. Jaha, det är 4 olika stationer. Alla är olika. Alla är olika. Ja. Mm. Där är en overlock. Det är ju överdragerna. Och det här är mest till dina... Det här är till sängarna då. Ja, inte... Inte bäddmadrasserna här inne i detta rummet, utan här är det ju då olika tyger. Och då slänger vi upp, mäter, skär ut storlekarna. Sen ska du... Och detta är ju till för spegeln i tyget sen. Så det är väldigt mycket små detaljer innan man får ett överdrag till exempel. Till en säng. Till en säng. Så det tar en stund att göra det med. Ja, det kan jag verkligen förstå. Ja. Och så har jag ju då väldigt, väldigt mycket olika färger. Ja. Här är grått, beige, blått, antracit. Det här kallar jag för mocka. Ja, det tycker jag. Och det här är väldigt kraftiga grejer, för det är vadderade tyger för att... Och det är inte bara tyg, utan det är vadderat med lite skum i då, just i sängarna då. Men är detta någonting du kommer ta vidare och inreda hela husbilar, hela alltså sovrummerna, klä väggar? Alltså nej. Man kan inte lämna in en begagnad husbil och klä om sovrummet. Men det är nästa nyhet till 2027. Nej, men så om vi bestämmer en säng, den här typen vill vi ha, så kan vi få den i svart. Eller den är inte svart. Det här är ju 3DR, så det är ju mer sidorna på bäddmadrassen. Ja, det är sidor. Ja. Men vi kan få den i antracit. Du kan få den i antraciten eller grå. Eller den. Nej, den tänkte jag mest på. Den, ja. Den är också fin. Fast den är inte lika tjock då som de andra då. Nej. Lite stålgrå. Den är stålgrå, ja precis. Jag kallar den för Stone helt enkelt. Stone, ja. Sten. Den heter Stone. För den är lite stenaktig. Men hur mycket vanliga sängar tillverkar du? Inte alls så många som jag gör till husvagn husbil. Nej. Det kan jag säga. För det har tagit över? Det har tagit över helt och hållet egentligen. Så att, men visst, det blir ett gäng varje år också. Ja. Och det kommer mer på hösten, alltså senhösten när kylan kommer så blir det... Ja, det skulle vara gott med en ny säng. Ja. Så det kommer mer folk närmare vintern. Men det är ju ett hantverk, det är ju kvalitet. Jag menar, en säng som du köper hem, jag menar konkurrensmässigt, det finns Jensen, alla möjliga. Det finns jättemånga. Du tillverkar din här, det är ett hantverk. Och konkurrensmässigt så ligger du bättre till. Det är fantastiskt. Vad mycket du fick lära dig om sängar denna gången. Jajamän. Det var inte bra att vi kom hit denna gången, kände jag. Den här vanliga kontinentalsängen, den har jag 2 spiralsystem i bara. Ja. Och den har jag ju flera olika hårdheter. Ja. 5 olika bäddmadrasser att välja när man väl hittar hårdheten så att säga. Så att det lirar med varandra. Ja, precis. Ja. Tills det synkar. Och sen har man 5 olika tyget efter det också. Ja, okay. Så det är ännu jobbigare. Så jag har aldrig lager. För jag vet aldrig... Det kan du inte... Nej. Jag kan inte ha lager. Det går inte. Men vad är leveranstid på någon av de här kontinentalsängarna? 2-3 veckor behöver vi ha ungefär. För inte mer? Nej, inte för att mäcka ihop så att säga. Sen har jag den högsta kontinentalsängen där. Den är högre som du ser. Ja. Den är hela 3 spiralsystem i. Och den blir inte mjukare utan den blir faktiskt stadigare. Den blir stadigare? Ja. Och alla ribbor jag har i träramarna är infrästa. De är infrästa? Ja. Så det är aldrig någon som kan lossa. Nej. Det här gillar jag. Ja. Det här. Ja. Sen kan man ju alltid ta en knappad gavel till det och höjden på det hänger ju på hur höga ben vill man ha. För gaveln är ju 1,22 bara. Sen kan man ju få... Och höja och sänka den. Ja, alltså bara ta högre ben så kommer den högre upp. Vill över.
nu har vi ändå gått igenom nyheten. Men nyheten är ju nyhet. Men det här är ju det som finns redan och har funnits länge. Ja, och det är ju 5 olika bäddmadrasser. Ja. Men kan inte du stå där och hålla på så går jag och lägger mig lite här så länge då? Hur var det funkade nu Janne då? Ja, resårmadrasser, pocket resårmadrasser. Varje spiral är en tygpåse för sig så ingen spiral sitter fast i varandra utan de är hoplimmade bara. Hur du än ligger så är det bara den spiralen som åker ner. Och den har jag ju då, den limmar jag ju in i den polyetterformen till den bilen som den ska vara till då. Men det är väl det som är det fantastiska, för du gör hemmamadrasser för det mobila livet. Det är riktiga sängar. Ja, det är riktiga sängar. Ja. Det är ingen skum bara rätt upp och ner utan det här är... Pocket det har man i sängen hemma med. Ja. Därför gör jag en sån här låg variant. Ja. Ja. Och den har jag ju då i 3 olika hårdheter. Så jag har den medium och jag har den fast och jag har den extra fast. Ja. Ja. Och det är lite på hur tung man är då. Ett återkommande tema. Allting handlar om vad du stoppar i dig, hur gott du vill sova. Så ryggräddaren här. Ja, jag vet inte. Nej, vi går vidare. Och sen då så hittar man vilken bäddmadrass som är skönast. Och då har vi ju lite olika och det är ju som sagt tar du 5 cm så har den lite stummare skum i sig. Ja. Med då alla bäddmadrasser har ju lite fibervadd i. Så att den är 3 och med fibervadden så blir den nästan 5 då ungefär. Och detta är den tunnaste? Ja, den tunnaste, stummaste också då kan jag säga. Det är väl den du har idag. Det är den vi har idag, ja. Går du bara upp ett snäpp så är nästa steg mycket mjukare skum än den då. Så det här är 6:an då. Men det är mjukare. Det är mjukare så att det är en annan skum. Det är inte samma skum. Nej. Många tror det är 5 eller 6. Ja, räcker med 5:an. Men det är helt annan skum. Ja, det är en helt... Ja. Sen har jag då soften. Ja. Då är det samma skum som är 6:an. Ja. Men ett tjockt lager fibervadd på bägge sidor. Så den blir ju mer fluffig mjuk. Ja. Det här är det mjukaste man kan få. Och jag förstår ju, det här är ju någonting du har grottat ner dig. För du gillar ju själv att ligga det här fluff, prinsessegrejerna. Så jag förstår att det ligger mycket kärlek bakom de här grejerna, va? Det är långvarigt testande kan jag säga. Ja, det förstår jag. Så jag ligger mjukt. Mjukt. Ja. Men jag är ju lätt. Ja, du är... Jag skulle säga, jag är en liten människa. Nej. Men nu, nyheten då. Ja. Där har vi ju den konturen, en memory-skummen som är så himla god. Ja. Den är alltså inte så mjuk som soften. Men den är väldigt stödjande för att den ger dig, alltså när du lägger dig på denna så får ju du stöd runt omkring. Ja. Så den är ju något helt annat. Men i den här varianten då är det den och den. Så enkelt är det då. Yes. Så den blir nästan 7 centimeter då. Ja, okej. Ja. För den är ju 5 då. Ja. Så det är ju höjderna måste man också tänka på med fönster och grejer. Men går den här att bygga på fluff, men det har ingen betydelse? Nej, egentligen inte faktiskt. Utan jag tycker det räcker med detta. För det är denna som ska jobba. Ja, och det... Det är den som ska jobba. För du behöver inte lägga på fluff på denna. För att det här är ju något helt annat än vanligt poleter då. Ja. Så mycket har du lärt dig. Mycket har jag lärt mig idag. Och jag kommer hit rikare än vad jag kommer veta mycket mer om sängbyggnationer. Och det mobila livet är ju inte bara husbil utan det är husvagn, båtliv och du gör till alla. Ja, och jag har gjort detta sedan jag var 15. Ja. Så att sängar kan jag. Sängar kan du. Ja. Där kom den. Du ser, den var ju lite tjockare då än de gamla. Den var lite tjockare, ja. Ja, och då ska vi se vilken som är vilken här nu.
Här har vi ju denna då. Där är ju den och där är den. Blir det en chock för kroppen det här kan jag säga. Det här blir inte dumt. Riktigt sån här kan Robban bara ligga och klämma på den här sån här stressboll. Det är nästan så att få köpa lite bit och bara ligga och så här. Ja, Tack Janne! tack. Jag var skeptisk, jag är ju alltid skeptisk. Ja, motvalls. Nej, ingenting. Vi ska börja med att säga nej och sen kan vi ändra oss. Men vet ni en sak? Jag är övertygad. Alltså vilken fruktansvärt skön natt jag har haft här. Alltså det är... Du vet, jag ska säga så här. Rumpan faller ner i en liten grop. Ja. Och det ligger så gott. Nej men faktiskt, jag är över förväntan. Eller vad brukar man säga? Jag är blown away att det faktiskt var så bra. Jag trodde inte det. Så, Nej, men jag gillar hela konceptet just att den inte är temperaturkänslig. För alla andra tempurgrejer, memory foam, klarar inte av oss som lever det mobila livet. Vi är ute på vintern, det är kallt i bilen, vi stänger av värmen. Den här är inte känslig för det. Så att även om den har ett litet minne så släpper den ganska fort. Så det... Ja, det går inte att jämföra med det som jag har provat tidigare i alla fall. Så att det här är helt grymt måste jag säga. Och vi kan verkligen rekommendera det. För att jag känner det direkt. För jag hade känt det med en gång. Jag gjorde inte det i butiken. Och jag är jätteglad att du övertygade mig att vi skulle köpa de här. Och bara njuta av våran underbara plåtis. Men när får jag gå och lägga mig? Nu har jag väntat på hela dagen. Vi har hållit på och klämt och känt och grejer. Men vet ni, det här är inte hela dagen. Vi har precis suttit upp en stund. Så vi tänker nästan gå och lägga oss igen tror jag. Vad gött! Alltså efter frukost sova lite. Ja. Ja. Men tack för att ni har varit med och tittat idag. Och vi kanske kan ha inspirerat några till att våga prova de här madrasserna. Eller i alla fall tänka över vad man har för någonting. För vi lever ju och sover och vill liksom inte ha ont i ryggen när vi vaknar. Och ska vara pigga och aktiva och göra roliga saker när vi är ute i våra mobila hem. Nej, precis. Och vill man så gör man det. Men det är värt det. Så kan man väl säga. Färjan är bokad. Färgen är bokad. Jättekul. Och uppgradering 3.0. Och vad är det nu för 3.0 vi har gjort då? Ha? Jo, madrasserna som du var så sugen på Robban. De finns här nu och vi sover. Men nummer 2 då? Du har gett med dig. Jeanette har äntligen... Nej, så ska vi inte säga. Men du... Nej, men ni vet att jag har varit lite bångstyr kan man väl säga vad det gäller det här med uppgradering och litiumbatteri och mata in massa power innan vi har testat färdigt och se vad plåtisen går för. Ja, och du är ju lite långsam då i starten så nu är 2,5 år senare. Nu var jag redo. Nej men du har väl också varit lite så här... Det har inte behövt så sett men more power to the people. Ja, så vad vi har gjort? Jo men... Ja men vi har... Förlåt att jag avbryter. Men Hallå där! Ja just det. Lugn och fin nu. Men vi har också skannat marknaden. Ja det har vi gjort. Ganska hårt. Eller väldigt hårt. Vad är det vi vill ha? Och... Ja. Vi har i alla fall från 100 till... Just nu ska vi utvärdera 180 ampere. Ja, 180. Det hade vi i stora husbilar och det funkade hur bra som helst. Ja, så vi har nästan dubblat det kan man säga. Ja, så nu ska vi köra med det och vi valde ett märke som heter Scanbat och det känns jättetryggt för mig som har varit lite så här orolig för liksom, men jag tycker det är lite... Jag har velat veta, jag tycker liksom... men lite så här med litium och det ena med det andra och så. Men nu är det här svenskt. Vi kan få prata med dem vi har köpt av och allting. Det känns väldigt tryggt. Det som är den stora skillnaden som faktiskt inte vi visste om. Men det här är ju riktigt fordonstestat och krocksäkrat. Det känns jädrigt bra. Ja.
Nu har vi det. Vi ska utvärdera och nu det. ska vi, vet du, nu kanske vi ska brassa på med airfryer. Ja, men vi har ju bara invertern än så länge på 1000 watt. Jag vet. Men vi har ju en annan historia som vi kan kanske driva en airfryer med. Ja, men nu ska vi i alla fall köra på och vi kan frikampa lite till. Så det har varit det viktigaste. För det är ju det vi verkligen har testat. Att vi vet hur många dagar vi klarar oss. Ja, det har vi testat verkligen. Ja, det har vi. Så... Men vi vet ju också när vi kommer till Spanien och Portugal att elen är ju dyrare där. Det är inte alltid man får el som man har tänkt. Nu kommer vi ha med oss lite mer portabla solceller. Vi ska göra en uppgradering till våren med lite annat också. En jädra uppgradering. Ja, du ska inte... Nej. Man vet aldrig vad som händer. Man vet aldrig. Nej. Men nu i alla fall så kan vi stå några dygn till och ha det gött. Men nu är vi inne på 3:an tycker jag. Uppgradering 1, 2 och vad är tredje då? Jo, vet du hur vi ska visa den? Vi har ju alltid haft, den är fortfarande våran portabla router som vi har haft i många år. Många år. En vanlig sån här portabel med ett extra tvillingkort i. Vi får ju bara 100 gig med Telenor utomlands. Så vi har ju köpt simkort i varje land. Ja, Frankrike har vi klarat oss och Tyskland har vi klarat oss. Men i Spanien har jag köpt Vodafone, Orange, alla möjliga. Portugal också. Ja, det har funkat hur bra som helst också. Vi har sprungit och köpt sådana simkort med surf. Och så har de hjälpt oss att aktivera dem och sen så har vi kört på. Det har funkat. Men nu har vi en annan variant som vi känner att vi vill testa ordentligt också nu. För att springa och leta blev lite struligt förra gången. Ja, man måste ha med sig passet, man måste ha det och vem är Får jag berätta framförallt för en grej. För att ibland när vi hittar en butik som säljer dem eller som, då har det varit krångligt att ta sig in i den byn med bilen. Och det blir jobbigare med släpet nu kan jag säga. Ja, du tänker så. Det har jag tänkt på. Ja, men jag har ju Vespa, eller skoter, jag kan åka. Ja, i och för sig. Ja, just det. Så det var inga... Nej, det var ingen anledning. Men vi har lärt oss städer där de finns, där man kan köpa det lätt. Så. Men nu på mässan gjorde vi en investering. Wifi.se laddat så man kan ladda var man än är hän. Man köper på sig surf liksom löpande hela vägen. Så det här kanske tycker att det här är uppgradering 3 på våra resa. För det här kan också innebära mera frihet för oss. Vi behöver inte jaga simkort. Nej, det blir lättare. Så det här ska vi också se vad vi tycker om det här. Prismässigt och allting sånt. Så jättekul. Ja, men jag får lite mindre stress i min mage. För vi har ju oftast har vi köpt på oss flera simkort när vi ändå har varit där och de ska hjälpa med att aktivera det. Men det behöver jag inte tänka på. Nej, och det ligger simkort lite överallt så att det börjar bli lite rörigt med dem nu tycker jag. Så det här känns kul. Ja, det känns spännande. Jättekul. Och vi kommer att uppdatera såklart vad vi tycker om det sen. Så ni vet liksom hur det funkar för oss. Ja. Så det blir väl bra. Och uppgradering 4. Nej. Det kanske kommer det med. Nej, men nu är vi pirriga för det är bokat. Vi åker om bara i övermorgon åker vi. Ja. Men det är gjort en grej. Vi har gjort en liten oljebyte och filterbyte. Holmgrens fritid klämde in oss i Uggestorp. Jag hade panik. Mikael Forsmyr, våran kompis, han hjälpte oss och löste så att oljelampan blev släckt och nytt filter. Ja, de hade en lucka som vi fick... de tände lite på luckan, men jag säger det, jädra vilka killar de är. Service. Ja. Nej men så bokat har vi gjort biljetten. Vi rullar på båten blir det då. Som vi pratar ofta om. Och nu drar vi. Som vi sa innan, vi har varit lite förkylda, är fortfarande lite hängiga.
Så Jag mår inte riktigt bra än. det blir mycket att slänga in sakerna i bilen bara, så får vi packa upp och fixa till och allt det där som vi har pratat om att vi skulle liksom organisera lite mer. Det får vi göra under resan. Det får vi göra under resan, men det blir lite roligt att ha något att pilla med också. Och som sagt, vi vet ju inte. Tyskland, är det regnigt, tråkigt och disigt, då kommer vi blåsa. Frankrike lika så. Ja. Tror vi. För det är ju så att vi kör på förmiddagarna och när man kommer fram på eftermiddagen då börjar det ju mörkna. Så det är inte lika kul att sightseeinga den här årstiden när vi rullar neråt. Nej. Så Det får bli på vägen hem. ja. Men ni ska ju få vara med på den resan såklart. Vad vi hittar på alla grejer och sånt. Så det kommer löpande. Och jag kommer att filma hur det går med släpet också tror jag. Ja. Och sen hade vi våran live och jätteroligt. Och vi kommer köra ett antal livear på vägen. Det var väldigt uppskattat. Så det ska vi väl gå ut med när vi gör det. I lite god tid kan man göra det. Ja, eller så blir det lite spontant. Ja, det också. När vi kommer till något kul ställe så kan det vara kul att bara Lajva. ja. Lajva oss. Live oss, ja. Underbart. Men då har vi uppgraderat och ni med oss tycker det ska bli så roligt och det ska bli underbart faktiskt att komma till ljuset, säger jag. Men glöm inte att kommentera, gilla och prenumerera. Och hypa, det är alltid kul. Hej hej! Hype!